Hej! Jag skulle börja sjunga nu. Jag skulle precis öppna min mun och filma. Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Nu var det länge sedan jag vloggade, så jag känner mig lite rusty. Men jag ska börja med att gå ner och hämta ett paket i brevlådan som har kommit. Se vart... Nyckel här. För som jag har pratat om att jag har problem med magen. Och jag blev tipsad om ett par tabletter som jag ska prova. Jobbigt att gå i trapporna. Jag kan inte gissa. Jo, men det var någon som tog den så jag orkade inte stå och vänta. Okej då. Illa alls problem. Men det var en bra... Bra förtjänan. De tabletterna, jag klickade hem. Grejen är att jag har provat... nu ska vi se. Prob i mage. Men de har inte hjälpt ett skit. Så nu blev jag tipsad om, för då, det var Karls syster som sa att ah, men de där provmage, de är skit, prova det här istället. Så, ja, då gör jag det. Detta är Lactovitalis Pro. Jag antar att är det så att jag är allergisk eller väldigt känslig mot typ laktos och såna grejer, så spelar det kanske ingen roll. Med tabletter, eller gjorde kanske underlätta lite. Jag vet inte, jag kan inget skit om så här. Det enda jag vet är att jag har ont i min mage. Och sen ska jag visa er, för jag pratade om det i min förra video. Om den här iskaffen. Den här. För jag brukar ju annars ta, om jag slängde, men de här kaffe, vad de heter, med små dospåsarna. Men den här är ny och den finns på Willys. Jag ska se på ett glas. Och jag brukar blanda ut den för jag tycker att den är alldeles för stark i smaken som ensam. Och den är väldigt söt, så då brukar jag ta en liten del av den här. Och sen så tar jag mjölk. Nu kör jag på laktosfri här. Och fyller ut resten helt enkelt. Jag ska visa er vad jag fick av Karls mamma. Som i sin tur hade fått det av Karls farfar. Det är det här fatet. Titta vad fint. Så här ska jag lägga frukt och så. Så jag måste köpa ny frukt för den har tagit slut. Vi ska åka upp till Karls farfar om... några veckor, så det ska bli jättekul, för jag har aldrig varit där. Vart är det han bor? Eskilstuna. Ingen aning vad det är, men... jag skulle visa, just det, också. Så fick jag en sån här oljelampa. Jag ska bara dra upp det. Den här, alltså ser ni på den här färgen? Så här turkos. Så fin, men jag har ingen olja i, utan det är bara... dekoration. Sen ska vi se våran solros. Den har blommat ut nu. Men grejen är att alltså, det är så jobbigt med den här, för den dör ju hela tiden. Alltså. Man måste verkligen ligga i och vattna hela tiden. Men titta. Det är jobbigt att vara plant mom. Den här var väldigt jobbig. Jag orkar inte med solros efter den dör. Men Karl, han har lämnat nu för att hans kusin och kusinens kompis kom hit igår. Så att Karl kan vara lite upptagen de här dagarna när kusinen och kompisen är här. Så att de skulle nu in till stan och kolla lite och sen så ska de fiska och sånt där. Men som jag sa i förra videon så har vi köpt bil och den kom inte igår måndag. Men han ringde, alltså han som ska leverera den, ringde mig igår och sa att om en imorgon, alltså idag förmodligen, så kommer den. Så han skulle höra av sig idag helt enkelt. Men förmodligen blir det idag. Så det är skitspännande. Ny bil, så kul.
Så jag kommer ju vara hemma idag och fixa lite och dona och sånt här. Vid 4-tiden så ska jag åka in till gymmet för att fixa ett gymkort. För jag har ju börjat hänga med min kompis till gymmet. Så det stod på hemsidan att vid 4 så är det bemannat. Så då ska jag åka in och fixa det. Så det är kul. Jag har jätte... Alltså jag är ju supertaggad på gymmet. Jag längtar ju. Jag har verkligen längtat till gymmet, vilket är jättekonstigt för att jag... Ja, jag tyckte det var så roligt att få hänga med min kompis. Jag tänker nu att jag ska gå till affären för att handla lite. Jag ska handla frukt. Jag ska handla typ riskakor. Något lunchaktigt. Vi får se vad det blir. Jag får gå runt lite och kika i butiken helt enkelt och se vad jag hittar. Men förresten, jag har lagt ut på Facebook Marketplace och på Blocket. Det här är bordet. Det är vårt gamla. Det här är vårt nya. Det är 120x60. Nypriset var 4 500. Den ligger ute för typ 2 500. Sen så är det den lampan som ligger ute för 1 001 tror jag. Och sen så är den här som ligger ute för 399 kronor. Så bor ni i närheten av Karlskrona och är sugen på något av det här, så finns det ute. Bara att skriva under annonsen, om man ska säga. Handla, check. Jag är småhandlare bara, så jag skulle inte ha så mycket grejer. Men jag behövde hushållspapper. Köpte jag 2 stycken av de här majskakor. Vad säger man? Majskakor. Popcorn. Vindruvor, röda. Jag köpte såna här hårsnoddar. Supersöta, så jag kan göra lite roliga frisyrer, så är det gulliga. Snoddar. Vi har bananer. Vi har äpple. Och sen köpte jag en sån här doftgrej. Nu är det vätska som man lägger pinnar i. Mm. Som jag ska ställa på badrummet. So pretty! Usch, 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 vad varmt. Usch, röd alltså. Jag kan inte andas. Men nu är klockan 4 och gymmet är nu bemannat med personal. Så att jag ska åka dit och fixa gymkort. Och jag frågar en kompis om hon vill hänga på, och det vill hon. Jag sitter och väntar på att Madde ska komma. Men jag gråter inte, jag svettas. Men jag fick precis ett samtal från han som levererar bilen. För att grejen att den står på Hisingen utanför Göteborg. Så att då är det en lastbil helt enkelt som kör ner den då. Han ringde då precis och sa att han kommer vara framme runt 9 ikväll. Superspännande verkligen. Så att det ser jag jättemycket fram emot. Nu har jag löst årskort. Så här har jag min tagg då för att komma in. Så det är superspännande. Och Madde hängde ju med. För att hon kan ju det där. Hon känner ju om och sådär. Och så handlade ju lite. Och sen så behövde jag skynda mig hem för att... vad heter det? Karl och de hade köpt mat. Så vi har precis ätit. Och nu har de åkt, eller ja. Karl har gått med dem för att de ska åka ut med båten och fiska. Och jag är hemma. Han förstår ju inte konsekvenserna som kan bli av att han sitter ute här nu. Jag ska vara här många timmar. Jag har suttit på riktigt och kollat på OS. Jag kollar aldrig på OS, men jag har varit så uttråkad. Nu ska vi se. Vad sjutton är det jag ska ha i bilen? För det är ju ett papper som man måste ha i bilen. Som jag ska ta med mig, för att nu börjar det närma sig. Jag kommer behöva åka och hämta bilen själv, så att jag får ta min Skoda dit. Och så får vi plocka upp den senare. Let's go! Jag har inte hört ifrån... han som ska leverera bilen. Alltså jag hörde från honom tidigare idag, men jag har inte hört ifrån honom nu. Så vi får se om jag kommer behöva vänta ett tag där. Det återstår att se. Men han sa förut att han skulle vara där 9:15. Och klockan är 8:29.
Så det återstår att se. Men så spännande. Jag är dock riktigt nervös över att köra hem bilen. Alltså just när jag inte har kört den innan. I can see my car. I can see my car. Där är den på flaket där minsann. Han kom verkligen precis i den tiden han sa att han skulle komma. Shit, pomfrit. I'm in my new car. Broom, broom. Kära någon. Nu måste jag hitta allting. Hjälp. Hur sjutton... Svårt. Mm. Alltså jag försöker få fram den. Nu så. Tack. Det där tog ju inte mig 30 år. Så. Tycker han ju att jag är helt dum i huvudet. Och jo tack. Det är jag också. Hjälp, jag får panik. Okej, jag filmar inte nu. Jag får panik. Okej. Okej, jag har lyckats köra hem bilen. Och jag... ska nu plocka upp Carl så att vi kan åka hem till min Skoda. Men alltså det gick jättebra att köra den. Den kändes inte så bred som den... Alltså den är ändå större. Men det gick jättebra. Den var jätteskön att köra. Och det var så sjukt för att alltså framför... Alltså man tänker titta fram. Så var det som... Jag vet inte, det är någon typ av grej som... Någon sensor typ som man ser där uppe. Hastigheten och inte liksom här. Så man behöver liksom inte kolla ner. Alltså det var helt sinnessjukt. Och så ser man också hastigheten på vägen. Alltså hur high tech? Kör någon. Ja. Hej. Wow. Den är jätteskön att köra. Ja, hoppas jag. Såg du det skicka att man ser hastigheterna fram? Ja, jag vet. Visste. Visste du det? Ja. Jag hade ingen aning om. Det blev lite ändra planer. För först tänkte jag att vi skulle bara hämta upp Skodan. Men vi har ju hela baksätet fullt med vinterdäck. Så att vi tar helt enkelt en tripp till Karls föräldrar. De bor ju 25-30 minuter härifrån. Så kan vi dumpa av däcken så att vi kan dra upp sätena. Så att vi kan ha med oss katterna imorgon. Mm, pojkarna ska också få prova att åka. Får de med bilen direkt? Ja. Nej men så att nu kan vi få provköra den också liksom, så det var bra. Nu ska jag lyssna på musik för det är så bra ljud i den här bilen. Snick. Han är ju mörkt man. Snick. Oh, just. Klockan är nu 11, lite efter 11. Och här är vi baksätet nu. När vi har lastat ur och fällt upp. Skitnice. Och vi har pratat lite, köttat, köpt katt. Och nu så ska vi börja åka hem då. Det tar ju en halvtimme. Så nu har den släppt automatiskt. Jaha, ursäkt. Carl, för kära du. Och vi måste plocka upp min bil som står vid Coop. Och det är så nice att det är skinnklädsel. Jag var lite skeptisk till det för att det blir varmt. Men sen på sommaren. Men alltså det är så käckt i och med att vi har katter. Alltså det är bara att rulla ner fönsterna så flyger allt ut. Liksom. Lätt skött. Bara torka av ifall man spiller. Och sådär. Så det är ju bra som helst. Men jag är riktigt trött nu. Jag ska upp tidigt. Nu är det ju så mörkt också så det har varit svårt att visa bilen. Men det är en vit bil. Och ni kommer ju se den i fler videos framöver. Men jag tänkte ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att hänga med. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!